Vi ska börja med att prata lite grann om att det svenska spelmonopolet, kan man säga, att det slopades igår, för nu är det fritt fram för företag att söka licens och etablera sig på den svenska spelmarknaden. Mm, det här är ett beslut som riksdagen klubbat igenom i hopp om att det ska bli mer ordning och reda i spelbranschen. Men vad innebär det här med licenserna? Vi säger nu varmt välkommen till Gustav Hofstedt som är generalsekreterare för branschföreningen för online-spel. God morgon. Ja, vad ska man säga? Vad innebär det här med att man ska söka licens? För det innebär vad vi förstår att även Svenska Spel måste söka licens. Så är det. Vi börjar med ett blankt papper. Så från och med igår då, så måste alla spelbolag som vill verka på den svenska spelmarknaden... Jag ska ställa mig lite bredvid dig just nu, för jag har lite problem med din mikrofon så att det ändå hörs. Ja, jag förstår. Ja. Jo, från och med igår då, så måste alla spelbolag som vill verka på den svenska spelmarknaden ansöka om licens. Och det gäller såklart även Svenska Spel och alla andra spelbolag som vill verka här. Är det här bra eller dåligt? Vad tycker ni som branschorganisation? Vi har kämpat för det här i många herrans decennier, höll jag på att säga. Vi tycker att det är väldigt bra att alla spelbolag behandlas lika tufft av staten. Och vad är vitsen med det? Ja, nu har vi fortsatt problem med din mikrofon. Jag kommer att ställa mig här igen. Ja, tack så mycket. Tack. Ja. Vitsen med det är naturligtvis att det är svenska staten som ska sätta regelverket och att de ska behandla alla spelbolag på ett lika tufft sätt. Då får man en spelreglering som fungerar. Är det så att det har varit lite vilda västern nu? För många av de här spelbolagen är ju då, som ändå agerar på den svenska marknaden, de gör ju det utifrån andra länder. Det är Malta och vad det nu kan vara till exempel. Ja, det har ju varit vilda västern i den meningen att den svenska lagen inte har fungerat. Och EU-kommissionen har ju kritiserat Sverige och till och med hotat att stämma Sverige på grund av spelregleringen. Och samtidigt då så har spelbolag tvingats verka från Storbritannien och Malta och andra EU-länder. Så det har ju såklart inte varit någon bra lösning. Men är det inte också en anledning som riksdagen ser att man vill dra in mer pengar till statskassan? Ja, man vill säkert åtminstone dra in minst lika mycket skattemedel som man gör idag. Och idag får man in ungefär 6 miljarder kronor. Och det var ett krav från statens sida redan från början att man ska få in minst så mycket skattemedel som man får in idag. Men du, spelföretag då, man ser att det är mycket annonser och sådär till exempel för det. Och de som då agerar idag utomlands, Malta, Storbritannien eller vad det kan vara, måste de flytta till Sverige nu om man säger så? Har de någon chans att ändå verka på den svenska marknaden? Det har de inte, utan man måste ha en verksamhet i Sverige och man måste få en svensk licens. Och är det så att man inte får den där licensen, då kan man inte verka, då kan man inte erbjuda sina spel till svenskar. Det är faktiskt belagt med fängelsestraff om man gör det. Mm-hmm. Men det här, för vissa kasinon kommer ju vara kvar i statlig regi. Det kanske är främst online-spel som berörs, där ju många är väldigt engagerade och spelar mycket. Hur kommer det påverka den enskilda spelaren? Kanske inte så mycket för den spelare som inte har det minsta problem med sitt spelande. För att då finns ju de här spelbolagen redan och man vet ungefär hur de fungerar. Men för den spelare som tyvärr då kan ha utvecklat ett problemspelande så kan det betyda ganska mycket. För med det här licenssystemet så inför man någonting som heter central självavstängning. Det innebär att om man behöver stänga av sig från spelbolag så räcker det med ett enda samtal eller en enda kontakt med den svenska spelmyndigheten. Så har man sedan släckt alla sina kontakter med alla spelbolag. Det innebär att de inte får ta kontakt med en heller? Ja, inte bara det. De får inte ta kontakt, men det är också så att man då är avstängd. Så att om man skulle känna för ett återfall så kan man trots det då inte komma in i de här spelbolagen under den tid som man är avstängd. Och det fina med det här då är att man inte behöver kontakta 20 eller 30 olika spelbolag utan att en kontakt så är man avstängd från precis alla. Ungefär som ett Nix-register fungerar idag för reklam. Ja, och det funkar ju så där i och för sig, Nix-registret. Ja, då får vi hoppas att den svenska spelmyndigheten har ännu bättre koll på det kommande avstängningssystemet. Mm. Men då gäller det de som fortfarande eller som redan har den självinsikten. Men hur kommer vi att drabbas av reklamen? Förändras det på något sätt? Jag skulle tro att även reklamen kommer att förändras. Idag har ju många spelbolag varit hänvisade till ett litet antal kabel-tv-kanaler. Nu ser vi med det här licenssystemet att hela
att hela reklammarknaden förändras. Alltså det är spelbolag som istället väljer att sluta sponsoravtal med idrottsföreningar. Vi ser att Google och Facebook öppnar upp sig. Mm. Även den här kanalen öppnar upp sig, så att det inte bara är kabelkanaler. Så att jag tror att vi får se en mer diversifierad marknadsföring i framtiden. Och den här nya spelregleringen träder i kraft 1 januari nästa år. Så är det. Får vi se vad som händer efter att alla licensansökningar har kommit in. Det blir spännande. Mm. Tack snälla Gustav för att du kom hit. Tack.